Hej och välkommen till Söndagsskolans veckans uppdatering. Mitt namn är Ester och idag har jag med mig... Caleb. Ja, den här veckan kommer vi även att få ett avsnitt från Söndagsskola Play där det kommer handla om att Jesus är kung. Och bibelversen som kommer vara med är... Jesus är kungarnas kung och herrarnas herre. Yes! Och glöm inte nu att materialet kommer finnas på Facebook-sidan, på hemsidan och går att hämta på Klippsäsgatan. Glöm även inte att anmäla er till lägret som är nästa fredag. Vi vill jättegärna att ni ska vara med, så det skulle vara jättekul. Glöm även inte att det är Funny Friday online varje fredag. Hej då!